จิตหันอันโอจิตหันทองรับไอ้รับหันโอจิตทองอันรับหันจิตไอ้โอหันอันจิตทองรับไอ้จิตทองอันโอหันรับ Ja, graf. Ja, du är även då. Törliga skor. Nej, hjälp fan. Och på att du måste gå först. Halkan. Halkan. Ja. Ja, först.
tur. Men skol på ett grann även. Okej, jag slår hit mig. Gå med rukmås. Men tur, jag slår hit. Ja, ja. Oh, come, Hansi. Ram, Hansi. Oh, come, Hansi. Ram, Hansi. Oh, come, Hansi. Ram, Hansi.